supposed to call the lot. Snus here. Ah, hur fan? Jo, du, jag har ju flyttat på kör. Va? Nej, ontja hävlar, nu har jag e-mail och allting här. Du tycker, men jag kan visa dig. No book in car, men jag kan inte byta till computer. Jag kan visa dig. Nu ser jag. Åh, jag ser videon här. Nej. Fan vad coolt. Att du går här. Cool. Jag visste inte. Nej, och man kan göra det. Nej, det visste jag. Jag att det blir som en tv. Mm. Jobbigt. Det kolla, det blir som en tv. Ja. Cool. Men vad fan?